God morgon på er och välkomna till en helt ny vlogg. Jättelänge sedan jag vloggade. Det känns tusen och hundra år sedan. Jag har faktiskt saknat rätt mycket. Men det har inte blivit av olika skäl. Vi behöver inte gå in om det nu. Varför det inte blivit. Oj. Men det har inte blivit av helt enkelt. Varför jag vloggar nu då? Förutom då att jag har fått lite feeling för att göra det. Kan ni stå där eller? Det kan också bli. Okej, anledningen till att jag vloggar nu, inte bara för att jag har fått lite feeling, är då för att jag idag ska till Tingsryd Börjes Cup med Bilbo. Det är fjärde året jag är där, det är andra året jag kommer vlogga, eller tredje kanske. Jag blir ganska misslyckad båda gångerna, alltså jag och meetingvloggar, det går typ inte ihop för att jag blir bara tröttare och tröttare för varje dag. Och kvaliteten blir sämre och jag glömmer typ avsluta dem och jag glömmer börja dem och så här, så det blir liksom oftast bara ett rent av fiasko med alltihop. Men jag ska liksom träna och försöka lära mig av mina misstag och då bli bättre. Kan vi se om det lyckas den här gången eller inte. Men ja. Ja, Börjes då är ett 3 dagars meeting. Fredag, lördag, söndag nu. Och jag går Stora Börjes, eller ja. Det heter Lilla Börjes och Börjes, men ja, jag misstänker att jag menar Stora Börjes typ, eller ja, ni fattar vad jag menar. Det går i alla fall 3 kval och sen en A-final, om man nu kvalar, annars blir det Consolation. Och det går i lätt B, lätt B, lätt A, och så går A-final i lätt A och Consolation i lätt B. Så vi får se hur det går. Med tanke på att det har gått tidigare tävlingar det här året så hoppas jag på en A-final. Men det är bara att hoppas och rida väl, så får vi se hur långt det kommer, eller hur långt det räcker. Klockan är just nu typ 7:40. Vid typ 7:45 kom mamma tillbaka, hon har precis varit här och dumpat vatten i hagen. Men vid 7:45 så kommer hon och ger mig varmvatten så jag kan bada Bilbo. För att det behövs eftersom han är en rödskäck så blir han smutsig. Så jag ska bada honom i den avfärd, sen ska han få på sig bäckontrack och jag ska linda hans svans och sen vid 9:30 så ska vi åka. Innan dess så ska jag säkra en skottkärra och mitt sadelskåp i transporten så att det inte kan rulla runt och kastas runt och allt. Och sedan ska jag packa massa hö för att de hästarna som är kvar går i en magerhage typ. Och det är bara för att vi ska få bra el i den eftersom vi inte kommer ha lika bra koll på dem. Vi har... Oj, nu såg jag in här. Oj. Vi har en kompis som kollar till dem. Men hon är liksom inte här på samma sätt som vi är här. Så då vill vi ha lite... Alltså vi vill verkligen liksom vara säkra på att strömmen är bra. Eller elen är bra. Ja, för att alltså, i andra hagarna så är det inte alltid att den är liksom bra. Alltså, den, inte ens, den funkar typ inte ens ibland. Men den här hagen är liksom säkert ännu mycket mindre. Och så här. Och då kommer vi behöva stödfodron lite. Så jag packar hö till det. Men... Annars är det väl typ allting jag har kvar. Jag har packat som tusan nu 3 dagar. Om inte mer. Även fast jag bara har en häst. Vilket är ren lyx om jag får mig tidigare gången. För jag har fått ha. Eller fått ha. Eller att någon tvingar på mig. Men då har jag haft 3 ponnyer med mig. Mitt förra meeting. UBK på en rufi. Nu har jag kommit med en. Det är enormt stor skillnad. Kan säga. Man tror inte att höet kommer räcka. Men ändå har man packat alldeles för mycket hö i Europa. Så att. Ja. Så här ser det ut. Jag får spisa på båda hållen. Här framme då, på den sidan, kommer ju Bilbo stå. Här i ett hörnet. Skottkärra och en vattenkanna. Och även lite mitt sadelskåp, kanske ni kan skymta. Och sedan här då, som sagt, Bilbo ska stå där. Här har jag 3 GK-påsar packade med här. Och sedan då sadelskåpet. Så det är rätt så fullt. Tänk nästa helg, då ska jag till Västervik med Bilbo och snappan. Då lär jag få packa lite trängre, för då har jag liksom inte det här packet på mig att packa. Här ska en annan häst stå. Då måste jag använda utrymmet där framme. Eller där uppe. Och där framme. Så att, ja, men det tar vi då och inte nu. Så nu ska jag säkra sadelskåp. Där, det håller sig lite fast i alla fall. Det är bättre än inget. Jag vet inte om det är bra. Men den här står ju jävligt still i alla fall på den kanten. Får se om jag hittar en till sån här och säkra även på den här sidan. Ja, efter en stunds jagande fick jag äntligen min mamma. Så nu är han lite så här stirrig typ för att han då... Sista sprungit runt hela hagen, men han lugnar nog ner sig om en stund. I alla fall, jag ska borsta av nu den torra leran. Mm.
Ja. Sagt, jag ska borsta den torra leran och sen så ska jag vänta på att mamma kommer med vatten och sen börjar jag bada. Bilbo tror att han har blivit hingst. Han står och skrapar, skriker, skvätter. Flyger runt överallt, gnäggar och har så. Men alltså, du är 20 år gammal vallack. Du är inte en hingst. Du har inte varit hingst på hur jävla länge som helst. Skärp dig bara. Där är han nybadad. Och vad är någon sån på nosen så den inte ska bli bränd. Han blir ju inte så här. Eller han, svansen. Blir ju typ inte bättre än så här. Alltså det är sad typ. Ja, sen får man också förstå att han har ju faktiskt bruna hår som det här är ju inte så dåligt tvättat. Men ja. Ja, så just nu står han här i solen och torkar. Jag vet inte ens vad klockan är, känner jag. Oj, vad smutsigt där. Ja, när man går och så här, filmar så här, för att då ser man ju då att oh shit, här på insidan av ena frambenet, här har smutsen rinnit ner när jag sköljt och drar liksom bara bort den. Så där. Det är mycket bättre. Det är härligt. Bra att vlogga. Många fördelar. Det hoppas jag. Ja, vad packat det händer. Ja, det är lugnt. Jag lägger väl på lite ljud här då. Tycker du inte om att åka bil? Ställd hela tiden. Och så var det dags för helgens första runda. Det här är en lätt B. Bedömning A0-A0. Alltså om man är felfri första fasen får komma vidare till fas 2. Och det här är då även första kvalet till A-final. I ja, stora Börjes då. Och även då, jag ska säga, första klassen som jag kan börja samla poäng till meetingpris med mera. Bilbo kändes fin. Han var liksom, men han var fin, han lyssnade. Vi fick bra distanser. Vi hade en jämn fingerlopp. Han var något segare i den här jämfört med tidigare tävlingar. Men det har lite med höjden och att han behöver inte riktigt samma tempo i lätt B som han hade behövt i lätt A plus som var senast vi startade. Och sen också för att det var ganska varmt så att han var lite trött och det var nog även jag. Efter det här var det dags för omhoppning och jag kan väl säga att jag satsade rätt så mycket. Eller så mycket som jag... Eller jag försökte verkligen satsa då. Så jag gick in i kombinationen och tog även en väldigt snäll sväng efter. Fick in honom i en lucka här som inte så många fick in sin hästar i. Så det var en stor fördel. Annars var han då på hugget, vilket han brukar bli i omhoppning. Och våran tid räckte faktiskt till en andra plats, vilket var superkul och jag är jättenöjd med den här starten.
som heter Fanny Olofsson. Varsågod. Himla god liksom, ställning själv, man ser så snygg ut. Jag har film på det i alla fall. Nej, det får inte. Jag måste filma Frippe i bakgrunden. Frippe! Oh. Okej då. Så, nu är vi tillbaka här igen. Hej! Ska vi ut och skritta? Ja, vad kul! Sluta, Borg! Jag kommer aldrig komma hem! Oj, oj! Där! Nu har jag fått kvällsmat och vetvård i vattnet och back on track och lindor och flätad och lindad svans. Så han är helt redo för natten. Ja, hörnet med då. Of course. Jo. Bra kvalitet, bra ljus. Bästa gudrum i världen. Vi är tillbaka på vandrarhemmet nu, tror jag heter. Vandrarhem. Eller bed and breakfast. Bed and breakfast är nog. Jag gick en promenad med Bilbo, mockade ordning hans box, Linda hans hans och allt det där som jag sa. Sedan hälsade vi även på Pajen, för Pajen är också på Börjes och tävlar. Så imorgon bitti så ska vi kolla på hans, let's see, han är typ först på hela dagen, eller typ nummer två. Så vi ska gå dit för typ, rekord, vi ska åka dit för typ 6:45, gå morgonpromenad med Bilbo, ge han mer mat eller så här, morgonkraft och allt det där och sedan då kolla på henne. Jag är lite trött. Klockan är typ 10. Jag ska nog prata lite med Rasmus och sen gå och lägga mig. Så ser min plan ut för kvällen. Så vi ses imorgon. Ha det gött tills dess. God morgon på er och välkomna till dag 2 på det här meetinget. Det är som sagt, eller det har jag inte sagt, men det är lördag. Klockan är 6:45. Jag ska äta frukost här på bed and breakfastet. Säger man så, bed and breakfastet. Skitsamma. Nu ska vi packa i ordning och sen ska vi åka och morgonfoder och gå på med Bilbo och kolla på Pajens start. Vi var skakar. Så det är i alla fall planen just nu, så att vi kör igång helt enkelt med den här dagen. Hela fanklubben är. Ja. Hela fänklubben med. Eller hur, Frippe? Ja! Kom, hela gänget! Ja! Vem är sötaste medlemmen i Team Furling? Du? Inte Doris. Okej. Bilbo! Nu ska vi gå och kolla Pajen. Thank you.
då. Och så är det dags för lördag och lördagens första start och kval. Det här är kval 2. Och den här dagen var den enda dagen med 2 klasser. Det här är en lätt B, samma som igår. Bedömning A0, A0. Bilbo var ännu lite tröttare idag. Det var ännu varmare. Så vi fick kriga oss lite. Spara lite på kräfterna i grunden och körde väldigt lugnt. För att sedan då spara honom till omhoppningen. Men ja, överlag kändes han bra. Han lyssnade bra. Vi fick även i den här klassen fina distanser. Som sagt, lite dåligt grundtempo. Om jag ska vara petig med mig själv så tycker jag egentligen att det är lite väl segt. Liksom dåligt tryck typ. Det är då aktivitet i bakdelen. Eller bakbena. Men ja, det finns ju anledningar till det med. Ja, vad mer kan jag säga? Han var som han brukar. Han hoppade väl och han var ambitiös med hindren och sådär. Så ja, efter det här var det dags för omhoppningen. Och den här omhoppningen var inte riktigt lika Bilbo-vänlig. Speciellt inte med tanke på värmen. Det var inte lika mycket svängar, det var mer långa distanser. Eftersom han var lite trött så fick inte riktigt jag fram honom så mycket som jag kanske hade önskat. Eller så. Det var förståeligt. Utan vi kämpade på så mycket som vi kunde. Och tog innanför där det gick och sådär. Och svängde så snabbt vi kunde. Till exempel här. Och vår tid räckte till en fjärdeplats. Så det var ju väldigt kul ändå. Även fast det inte kändes lika bra som igår. Och så var det dags för kval 3. Det här är en lätt A, bedömning A0. Och det ni ser mig göra nu är då att gå igenom banan sista gången innan. A0 som ni kanske vet är min favoritbedömning. Jag tycker att man får bäst flyt i en A0. Det blir inte så mycket på av. Grunden blir oftast annars en A0. Och det är så här segt och lugnt och fint i omhoppningen så blir det typ himla så slarvigt kan jag säga. Men det blir så mycket på av. Hela rundan, jag gillar A0 jättemycket mer. Det är min favoritbedömning och om jag får välja en att tävla liksom resten av mitt liv hade jag lätt valt A0. Bilbo vet vad som gäller. Alltså så här, när man väl gasar innan ettan då vet han att det är dags för A0. Han kan ju det. Han är 20 år, han vet vad han gör. Och han var faktiskt, vad ska man säga, i början av den här lidde jag på en tidtagare. Jag gjorde ganska ont i min knä, kan jag säga. I början av den här klassen så var han mycket mer igång än vad han var i lätt ben. Det var som att han fattade, shit, nu är det allvar, nu kör vi. Men han blev lite tröttare framåt slutet, vilket var helt förståeligt. Dock så var det lite svalare nu eftersom det hade blivit senare på dagen. Det var liksom inte när solen stod högst upp, men det var fortfarande varmt. Titta vad han räddade mig på 8 där. Jag bedömde avståndet helt fel och han var så snäll hoppa ändå och räddade mig. Likt som den gentlemannen han är. Och vi krigade oss in i mål och fick faktiskt en delad andra plats i den här klassen. Vilket var väldigt kul att man faktiskt brukade spricka någon med eller på exakta 100-delen. Absolut. Kan inte du göra så att du... När vi har på med den breakfastet. Jag kan inte säga det igen. Vi ska tillbaka till bilbussen ikväll då och så här linda och backtracka och gå en promenad och fixa och fixa och sådär. Just nu så ska vi beställa pizza och jag, för vi orkar inte ens fixa mat. Det finns liksom ingen mikro ens här och vi pallar inte. Så ja, det är typ det som står på schemat för stunden. Jag är jättenöjd med Bilbo idag. Alltså han hade... Såg jag på det värmen verkligen. Alltså han kämpade så tusan. Bättre hela dagen men han blev trött mot
Efter 8 han hade 9-10 kvar. Alltså, han kämpade verkligen. Och så tappade jag studion in allt. Men ja, imorgon väntar A-final. Och om vi har räknat rätt och jag har lite tur och sådär, så tror vi även att jag har vunnit mittenpriset. Och det är superkul, verkligen. Jag har lite sån här förbannelse typ över mig att jag alltid lyckats komma 2 i mittenpris. Det är en typ 4 gånger, varav 2 gånger i Tingsryd. Så att, ja, det är skönt nu att om jag har rätt att turen har vänt för mig. Så ja, nu ska vi beställa pizza och bara chilla resten kvällen. Och sen åka till Bilbo och mys om and och ge en massa, massa godis. Så att han har verkligen varit super den helgen. Och jag tror att det kommer gå bra imorgon med om han är som han brukar och kriga på. För att han tycker verkligen att det är så himla kul och man verkar på honom. Och det är så härligt med sådana hästar. Så jag uppskattar verkligen sådana hästar som tycker om att tävla. Och få vara med och liksom bli prioriterade. Och så här, de, alltså, de tycker verkligen det är så kul. Och det är så härligt att sitta på en pony som verkligen vill. Alltså verkligen vill. Det är det typ underbar känslan. Det spelar ingen roll om det är en med det så B eller lätt D. Så länge ponyn har viljan själv och verkligen tycker det är kul. Då är det lika härligt oavsett vad liksom. Viran, är du redo för dag 3? Nej. Nej, jag blir jätteledsen att ha ut på samma gång. Nej, Viran. Du ska ju peppa mig. Det är ju A-final idag. Och så var det dags för sista klassen för helgen och det här är min A-final. Den här dagen var varmast av alla. Det var 30 grader. Bilbo och jag var helt slut, eller inte helt slut, men vi var väldigt trötta. Och det var väl även i den här klassen som han bjöd på sämst språng och sämst galopp. Helt förståeligt med tanke på värmen och även att jag inte red så bra som tidigare dagarna. Det var lite så typ att efter jag väl jag hade varit inne på meetingprisutdelningen och sådär, så typ jag blev lite seg i huvudet och sådär. Det har varit många klasser och banor i den här helgen och jag kanske som sagt inte red riktigt mitt bästa. Men överlag är hyfsat nöjd med den här rundan. Som sagt, lite dåligt grundtempo. Fick verkligen jaga fram lite för att han skulle orka. Väldigt mycket stora hjälper. In i kombinationen här så kommer vi fel in. Bilbo är jättesnäll att hoppa ändå, men räcker inte riktigt ut. För att han kommer tight in. Och får med sig då bakgången på oxen, på behindret. Det gör mig ingenting. Jag tyckte att han var jätteduktig att kämpa på ändå. Så vi slutar på 4 fel och ingen placering. Men det gör ingenting för mig. Jag är supernöjd med honom den här helgen ändå. Din gubbe alltså. Titta vilka som är glada att du är hemma istället. Ja, du är så gubbig. Titta vad glada. Hej tjejerna. Titta vem som är hemma. Ja. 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 Hallå på er igen. Vi är hemma. Återigen jätteskönt. Jag har faktiskt redan hunnit ta in snappan. Jag har släppt ut Bilbo i hagen och tagit in snappan. Och ska rida henne nu. För att hon och Bilbo ska faktiskt igen nästa helg på meeting. Så jag måste ju liksom rida henne och sådär. Kom på att jag inte visat er den här skönheten på YouTube. Så här ska ni få se. Ranen, ja. Skönheten han själv då. Ranen. Neo!
För er som inte följer mig på Instagram och inte fattar någonting om varför jag filmar ett random föl här. Som är jättehingstig och jobbig, eller ja, busig som hingstföl är. För att det här hingstfölet är mitt. Jag har valt, ja det har ni ju hört då. Ni sa för mig ett tag att jag säkert nämnt då att jag har betäckt sillen för att få ut ett storhästföl. Och här är han. Han kom 1 juni. Han är då en hingst. De misstänker att han kommer bli svart. Jag hoppas att det stämmer. I så fall blir han svart med en bläs och två vita strumpor bak. Sådär. Han är... Jag vet inte vad jag ska säga. Men han är i mina ögon helt perfekt än så länge. Förutom att han då är väldigt busig och trotsig och sådär. Men det är ju föl. Så där har ni honom. Så, som sagt, det kommer mer uppdatering om honom på min Instagram. Då det inte finns så mycket liksom att säga om föl på det sättet. Så följ med där om ni vill ha mer uppdatering om honom. Och även mina hästar till vardags. För där är jag ju mer aktiv. Lägger ut filmer från träningen och så hela tiden. Som sagt, nu så ska jag ju rida. Och jag ska prova faktiskt hack på snappan. Tror det eller ej. Men det kanske är en superhit på henne. Ingen aning. Jag kan tyvärr inte få film på det, men jag kanske kan flika in små liksom, kommentarer då och då, eller sånt, ge en recension. Ja, efter ridpasset om hur det gick, alltså gå, är hon helt crazy, då får jag gå in igen liksom. Men som sagt, min tränare sa att hon kan gilla det, för att hon verkar bli lite irriterad på att ha bett i munnen. Det blir mycket bättre när vi bettlar ner henne, men fortfarande, så att han tyckte det var värt att prova. Så det är vad jag ska göra idag, och funkar det bra idag så ska jag nog även våga prova det på onsdag, för då ska jag ha pain jump. Och simma igenom henne inför helgens meeting. Så att ja, men nu måste jag göra ordning för att hon är lite rastlös där ute.
spirituality. Essence rises down, trying to make you understand. Power of your heart wins your defense. Voice inside my breast is screaming out that is a sense. The evidence of consciousness of self that truly meant. All of us is still the same. Each one of us now can say. I'm building my own life. I follow my own destiny. My eyes forget all the time I was blind. The time I was blind.